Good morning everybody and welcome to a new vlog. Nou mensen, ik denk dat ik voor hangen mee daar. Eftersom jag ska färga håret. Ni ser, alltså jag är lite ginger, men det hoppas jag att jag kan få bort. Får se. Men nu så ska vi få till skolan här. Farsan ska skjutsa med. Okej, så där, nu är jag i skolan. Klockan är 14:39 och jag sitter då här och gör psykologi, men om 20 minuter så börjar min sista timme, så då är jag äldstestans. Men nu så ska jag faktiskt behöva äta en sallad som jag har köpt, för jag kommer inte hinna äta efter skolan då jag slutar typ 16:30. Före frisören, för att frisören börjar typ samtidigt som jag slutar. Så yes, men alltså jag vet inte vad jag ska göra med håret. Jag tänkte att jag vill ha slingor, men nu vet jag inte. Så vill jag hellre ha brunt. Alltså I don't know. Jag har ändå haft skola sedan 18-15. Så jag har först företagsamhet, sen studiehandledning, sen matte, sen psykologi. Och sen, nu ska jag ha äldstestans. Men alltså jag är så sjukt trött idag. Och jag är som så stressad, för jag vet inte vad jag ska göra. Men alltså jag har ju lite såhär ginger hair. Eller rött, rödaktiga toner. Så det vill jag få bort i alla fall. Yes, och just det här är dagens outfit. Så jag har en topp. Eller nej, tröja. En av kåren. Och sen så har jag en kjol. Från Shein. Nike skor och sen en t-skjorta här då. Så yes, men nu måste jag nog börja äta och sen far. Ja. Och jag vet inte vad jag ska göra. Alla vill typ att jag ska ha brunt hår istället för slingat. Och jag vill inte ha slingat, för jag vill inte att det ska vara vita streck. Jag vet inte hur det här blir. Och alltså nu när jag håller på med de här uppgifterna, alltså jag inser ju bara hur skit jag är på psykologi. Alltså det är helt sjukt. Inte tacka för studentproven. Nej, inte fattar någonting. Inte ens när jag har fas, eller som boken framför mig, eller som fakta, så får jag inte ens rätt på uppgifterna. So that's nice. Det här ser nog nice. Okej, så där, nu är klockan 16:35. Och min typ frista tid börjar 12:30, men hon vet att jag slutar då. Så att, ja, men nu så ska jag bara gå till frissan då. Alltså, åh, shit, jag är nervous. I don't even know what to do. Hello! Alltså, what the... Jo, alltså... det är väldigt mörkt nu. Alltså jag tror ju att det borde få ut färgen lite. Det är ju väldigt starkt nu. Det ska inte vara svart. Så att det borde nog få ut, liksom ni ser här. Nu är det lite sån här skit här. Men ni ser ju, det är ju brunt. Så att det är väl nu i början så är det som mest. Och nu så ska jag ringa Jonan. Det var de som önskar. Jag vet inte, vi tar fel väg först. Hej. Hej. Ska jag vända? Är du beredd? Okej, vill du se då? Ja, okej, det är inte klart. Se. Hallå. Vill du se mitt hår? Oj, jätte, ja. Alltså, du kommer inte vara berörd på det här. Vänta. Okej, hörru, om jag skrattar, hör jag inte så att jag tycker att det är gulligt. Det kommer bli chockad. Okej, 1, 2, 3. Oh my. Jag vet, men gud vad... Hallå, varför är ljuset så gälligt? Okej, så hörni, nu är det mycket, mycket senare här. Men jag har bara försökt sitta och ta in det här håret. Alltså det är så sjukt konstigt. Men det är ju såklart, det känns konstigt nu när det är så annorlunda än vad jag brukar ha. Men det här borde ju som sagt far ut lite sen. Det var jättemånga som tyckte att mitt hår var snyggt. Men jag vet inte, det är lite för mörkt. Men jag tror att det kommer far bort då. Det ser lite svart ut där på vissa bilder, eller när jag gick runt i stan idag. När jag väntade på att pappa skulle hämta mig. Alltså, för jag tycker nog ändå om det. För att jag tycker det är som
mitt ansikte framhävs bättre. Eller jag vet inte, nu är det svårt att se, men det känns som att mina ansiktsdrag syns typ bättre. Nu är det ju den där grejen. Men ja, nu är jag ju nöjd. Men det är just att det är så svårt att ta in det allt på samma gång nu. Imorgon när jag vaknar kommer jag på vad 17 har hänt. Ja. Så det gäller bara att vänja sig med det. Good morning, eller good morning och good morning. Alltså, shit. Mitt hår far i samma färg som den här kudden. Men nu är klockan faktiskt 16.06. Och jag har slutat skolan. Alltså, jag glömde helt bort att jag bloggar. Så jag bara, shit. Alltså, jag har inte ens med kameran. På något vis så har jag lyckats ändå få med mig kameran. Så det var ju bra. Men alltså, shit vad konstigt att jag är svarthårig. Eller alltså... Det är ju brunt, men alltså, brunt och brunt, alltså. Men yes, jag har haft skoldag nu. Ser ni? För 17 var skönt att jag inte cyklar eller någonting, för att det regnar idag. Det skulle vara ganska mysigt dock att gå ut och gå. Jag vet inte, det regnar inte, utan det duggar lite. Men yes, nu så ska jag till Minimani och köpa blommor. Pappa hade mig på ett litet uppdrag att fara och köpa blommor. Men ja, jag har haft lång skoldag idag då. Från 8.15 till 4. Ja, så först hade jag då modersmål. Sen så hade jag matte. Sen samhällslära, engelska och nu företagsamhet. Alltså viss i företagsamhet är ändå kul. Alltså vi har ändå kommit långt. Har en väldigt bra idé. Det är inte alls länge tills vi ska liksom berätta om vår företagsidé. Men ja, nu så ska jag då till Minimani köpa blommor. Och sen så ska jag fara till Ellen och färga hennes hår. Okej, så nu är jag här vid Ellens. Och ja, jag kunde inte ta med kameran när vi var till, eller när jag var vid Minimani och köpte blommor. För alltså det är så sjukt mycket blommor jag köpt. Jag skulle ha liksom till older generations. Så har vi ha som det där. Och de var som så big ass. Så det var som att jag fick knappt med allting. Men nu är klockan väldigt, väldigt mycket. För att jag har väldigt svårt att välja. Nej! Nu kom det regndroppe där. Men yes, det här är också dagens outfit. I have my black hair. Och så har jag en vit sån här, eller beige jacka. Sån här vita byxor, Nike sneakers och sen har jag en topp som är också vit. Den är så här off shoulder egentligen, som är väldigt söt. Alltså som se vad konstigt eller när jag har upp håret. This looks so weird. It's like so weird. Okej, nu ska vi berätta. Ja, det är... Jag köpte rosa för 40 euro. 40 euro? Let's go. Vi kommer tillbaks när vi har lagat ihop det. Så här. Wow! Ellen har försvunnit också. Amazing. Som jag ska färga ögonbrynen idag. Det syns ju lite så här. Men se där. Där ser ut som att jag är helt och hållet utan. Man ser ju inte så att jag har fransat med tio hand. Så nu sätter vi igång processen. Eller? Ja. Du vill skaka lite. Se! Det blir ju bra. Lägg gå. Nej, men jag ska ju ha handskar. Det blir bara värre och värre för varje gång. Det är lätt som typ sådär. En kanin som inte bara, aj, upsi! Jaja. Vilket skulle jag börja med? Ska jag börja med dig? Eller ja, vad var det? Nå kanske botten, det är som måste... Det är kvar. What the fucking hell? Jo, hälsade man måste. Okej, så där, nu är jag då på väg hem. Det blev så stressigt. Nu är klockan 17.46. Pappa ska fara mig kvart. Och jag har en bilen här. Det blev så stressigt. Och han ville ju att jag ska komma hem vid 5. Men det är den ju verkligen inte. Nu är den kvart före 6. Jag lagar ju Ellens hår helt klart. Men det blev så sjutton stressigt. Och jag är så sjutton stressad. Så det blir rally hem. Nej, men jag kan inte heller köra hårt. För det hjälper inte. För det får bara mer procent också. Oj. Ja, den här ska ju med också. Ja.
Okej, så den där blomman jag visade tidigare var till farmo. Och sen har vi den här. Till mamsen. Jag vet, det är morsdag på söndag. Men hon får ta de här blommorna nu medan de ändå ser bra ut. Finns lite knoppor, men det var inte så många som hade jättemånga knoppor. Och sen här har vi Momo som mamma beställde hem. Okej, så det är nu lite senare här. Farsan har dragit iväg mot Åland. Och jag håller på att laga lite kök nu. Wanna be quesadillas. Typ, men alltså det är bättre med skinka, men nu fanns inte den. Alltså. Man får tag i vad man haver. Och så typ åt jag massa vattenmelon innan. Så jag är inte ens så hungrig nu. Men jag vet inte. Alltså det är typ, jag har varit hungrig så länge så att nu är jag inte hungrig mer. That ain't good. Men nu så ska jag antagligen snart FaceTime med Jona. Klockan är också snart 8. Fy 17. De dagarna är så långa så att jag gör inget annat. Ja, alltså jag gör typ inget annat än skolan.